Bestämvärdet på trycket AB genom 2 A minus B om A är en fjärdedel och B är 5/6. Så vi gör så här. Streck där. A är en fjärdedel. Multiplicera med 5/6. Och sen 2. Multiplicera med en fjärdedel. Så det är med 5/6. Så den här blir 5/24 genom, om vi har 2/4, så tar jag med 5/6. Så om vi tänker på att den här är 1/2. Och då förlänger vi, vi skriver här en gång till. 5 genom 24 och sen har vi 1/2, så tar vi 5/6. Om vi förlänger den med 3, då har vi 5/24 och så har vi 3, så tar vi 5 genom 6, så har vi 5/24 multiplicerar med 6 genom 3, så 3 med 5 är ju negativ 2. Så den här blir 1 och sen här är ju 4. Så är det 5/8 negativ.